Du är singel, har ingen familj att ta hänsyn till, inget privatliv, av vikt. Hur har vi det med kärleken då? Det är dåligt. Jag funderar faktiskt på att skriva en bok. Va? Jag skriver en dagbok. Jag säger upp mig inte. Hej då. Vet du vad en öl kostar där nere? Nej. 5 spänn. 10 öl, 50 spänn. 1000 öl, 5000 spänn. Äventyrstipp. Författare faktiskt. Om det är något, vad som helst, då snackar jag med George. Jag kommer vara så jäkla positiv från mig nu. Jag kommer säga ja till allt. Följer du med på bergsklättring imorgon? Nej. Vad i helvete! Hur går det med mansboken då? Har du kommit igång eller? Jag håller på att vänta på inspiration. Det är tufft att vara man. Faktiskt. I've done this tattoo for Du är skadad? Nej. Har du haft kul? Ja, då har du. Jäkla vad kul du har haft. Kom grabben. Kom! Vem är lilltjejen då? Det är min lillasyrra. Anjas pojkvän är här. Du vill inte förstöra? Jo, lite faktiskt. Åh, fy fan! Ska jag verkligen